från Walt Disney Pictures. En ung pojke och hans fraktfulla fågel har blivit kidnappade. Här kommer två små hjältar, Bernard och Bianca, som reser till andra sidan jordklotet på deras största räddningsuppdrag någonsin. Ett storslaget äventyr om hjältemod, fyllt av spänning och överraskningar. Allt detta i Walt Disneys Bernard och Bianca i Australien.